Det här är ju en slutuppgift i privatjuridik för att kunna visa egentligen vad man förstår utifrån fallbeskrivningar och i stora drag förståelse för det som påverkar privatpersoner juridiskt då. Och det är valfritt att göra den här uppgiften. När man är nöjd med sitt betyg så behöver man inte göra det. Men vill man förbättra sitt betyg eller korrigera vissa saker, då kan man ta sig an den här. Ni har 3 veckor på er att göra den här uppgiften då. 30 maj är deadline. Innehåll i uppgiften. Den här, alltså, uppgiften behandlar ju alla kursmålen egentligen i olika omfattning. Men det största fokus är på familjerätt. Så innehållet kan man beskriva att du ska beskriva egentligen via de här frågorna din väg från omyndig till myndig. Och vad jag menar med det, det är att när du är myndig så får du ingå i äktenskap. Ni har ju fördjupat bra mycket om familjerätt. Så när du är myndig får du ingå i äktenskap. Du kan under vissa premisser få ingå i äktenskap när du är omyndig också. Det har vi gått igenom på tidigare genomgångar. Men du ska beskriva den här vägen va? Från omyndig till myndig. Och från ett civilstånd till ett annat. Alltså från att vara singel till att bli sambo, till att bli gift. Mm. Och från eventuellt ett medborgarskap till ett annat, eller dubbla. Alltså, när man gifter sig med någon inom EU eller från ett annat land. Hur kommer det att påverka juridiska förhållanden, ägandeförhållanden, arvsförhållanden? Det finns många saker som påverkar här. Så det är det stora draget i innehållet. Och då väljer ni själv på det här. Ni väljer själv om ni väljer att göra sidmängd. Ni ska skriva eller ni kan även göra en podcast. Om ni är trött på att skriva så kan ni spela in en podcast också. Podcasten kan vara upp till 20 minuter, mellan 5 minuter till 20 minuter. Där ni faktiskt berättar allting och spelar in och lämnar in som en ljudfil. Så det är fullt möjligt att göra också. Men jag måste ha skriven form eller ljudfil så ni får fram era resonemang. Och det är det som gäller då. Och när det gäller instruktionerna, då ska du beskriva följande scenarion. Alltså du ska göra ett scenario egentligen som elev då. Du ska beskriva en valfri familjekonstellation. Alltså en valfri familjekonstellation, då säger jag så här att jag blev sambo med den här personen. Jag har ett barn sedan tidigare, ett förhållande. 2 ungar, den här personen har 1 barn. Vi lever tillsammans i ett hus, min partner delar vårdnaden med en annan partner sedan tidigare relation. Och just nu så har vi en hund och lever här i det här huset eller en hyresrätt eller vad ni gör va. Ni beskriver familjekonstellationer, alltså vilka som ingår i er familj, i din familj. Inte din familj utan en påhittad familj som du hittar på där du är en part i den familjen. Och det kan vara, alltså det spelar ingen roll vilken typ av parrelation. Det kan vara man, kvinna, kvinna, har ingen betydelse. Ja, och sen så ni ska beskriva då den här familjekonstellationen först som ett samboskap. Först som ett samboskap. Sen så ska det här övergå till ett äktenskap i er beskrivning. Och sen olyckligt tyvärr så kommer det övergå till skilsmässa. Ni ska skriva hur det funkar då. Ni ska då beskriva hur övergripande, hur partners ägande över olika egendom förändras genom de här faserna. Och hur den beskrivningen är, det är att ni ska beskriva vad det är man äger tillsammans och inte vid de här faserna. Alltså ni ska bara i övergripande termer beskriva. Ni behöver inte hitta på vad de faktiskt äger utan vilken typ av egendom de äger. Till exempel så beskriver man med ett samboskap att man äger bara det gemensamma hushållet som man har skaffat tillsammans. Och då kopplar ni det till lagstiftning för högre betyg. För att få se eller mer på en sån här fråga, då måste ni koppla till sambolagen till exempel och annan lagstiftning om vad är det som säger att sambo äger tillsammans och delas då vid en eventuell bodelning när man går ifrån varandra som sambos. Och samma sak så beskriver ni skillnaden då vad man äger tillsammans i ett äktenskap och inte. Så ni beskriver ägande av olika egendom och hur de förändras genom dessa faser. När det gäller äktenskap då så har ni äktenskapsbalken som huvudlagstiftning men även som med allt annat övriga lagar och regler. Det är det första ni ska beskriva. Det andra ni ska beskriva är att ni ska hitta på en valfri bodelning. Alltså när man bryter upp då skilsmässa, äktenskapet. För dina beskrivna parter och redogöra för den i siffror och hänvisa till aktuell lagstiftning. Med lagparagraf som reglerar denna bodelning. Så ni ska alltså hitta på en bodelning. Typ. Då ska ni hitta på föremål.
Så först så kan ni beskriva generellt den här familjen. Sen hittar ni på föremål som man har då, enskild egendom där man äger tillsammans och så vidare. Och ju mer komplex bodelning ni hittar på och redogör för, ju högre betyg får ni. Och då tar ni även också att koppla det till olika lagar och paragrafer i äktenskapsbalken och sambolagen. För det står det om bodelning, vad man har rätt till och inte då. Och hur den ska gå till. Så ni upprättar en bodelning, det har ni ju faktiskt gjort innan. Så det har ni ju koll på hur man gör. Det är därför jag har stort fokus på familjerätten för er nu. För det är det ni har gjort närmast i tid och det är det ni har gjort mest om. Och det är ju då schysst alltså att lägga upp det på det sättet. Mäta er juridiska förmåga så att säga. Så ni redogör för bodelningen och hur den går till och hittar på i siffror. Det kan vara bilar och segelbåtar och bokhyllor och ja, hus och allt möjligt. Fritids, sommarhus, vad som helst. Ni kan också hitta på att man renoverade och att ena parten betalade all renovering. Men nu får de bara hälften av marknadsvärdet. Ni kan hitta på många olika scenarier. Ju mer komplext ni hittar på, ju högre betyg kommer ni att få. Men för högre betyg då kan man också försöka väva samman ett äktenskap och arv med EU-medborgare som utgångspunkt. Eller andra länder. Men det är ganska lättsamt med EU-medborgare att få fram vad det gäller här med testamente. Eftersom olika länder har olika regler med testamente. Hur man upprättar ett och vad man får upprätta. Här i Sverige får man ju inte göra bröstarvingar utan laglott, alltså arvslösa. Men det får man göra i andra länder. Så då är då frågan, hur går det till då med äktenskap och arv då med olika EU-medborgare? Till exempel om man gifter sig då med någon från England som jag till exempel. Och så flyttar vi till England. Får jag skriva ett annorlunda testament än svensk rätt? Det är för er att försöka redogöra för högre betyg då. Men då, det här pratar vi B och A på det här. Och hålla på och prata om sådana saker. Och sen då, sista då. För det här tycker jag har upptäckt hos er. Vilket är viktigt också som kursmål. Att ni ska beskriva om du anser att lagstiftningen i Sverige om familjerätt och arv är korrekt. För ditt scenario eller inte ur ett etiskt och moraliskt perspektiv. Alltså, ni kan beskriva ett scenario som ni tycker är omoraliskt. Men korrekt utifrån lagstiftningen. Men sen kan ni resonera hur... Ja! Okej, okay. Ni ska beskriva det här med EU-medborgare då. Och det här med att om det är moraliskt eller inte. Ni ska alltså beskriva om ni tycker att svensk rätt är moraliskt. Framförallt så kan ni prata om det här med bröstarvingar. Bör bröstarvingar alltid ha en del, alltså rätt till en del av arvet, minst hälften va? Av någons arv. Och man kan bara testamentera bort hälften. Eller ska man kunna testamentera hur som helst. För det är ändå personens sista vilja. Det man själv har tjänat ihop eller på annat sätt äger över. Så det kan ju resonera för andra länder, så är det helt självklart att man kan testamentera bort människor om man så önskar. Ni kan prata om det i etik och moral. Det finns inga rätt eller fel här. Men ni pratar om det med etik och moral här. Rätt till saker. Ja, det var liksom ert fallscenario så att säga. Men sen så, kursmålen är ju formulerade så att ni ska ha förståelse för omfattande delar av privatjuridikens område. Omfattande delar. Och för att mäta av er förståelse där, så kan ni ha ju generellt om juridik. Och då beskriver ni bara följande. Beskriv i stort hur man hittar i lagboken från grundlagar till balkar till specifika lagar. Alltså, där beskriver ni tillvägagångssättet för hur man hittar i Sveriges rikes lag. Hur gör man? Om ni får ett problem, typ ägandeförhållande om mark, hur hittar ni då för att ta reda på problemet? Då kan ni beskriva att ni pratar om, ja, men först hittar jag jordabalken. Sen så tittar jag i specifik lagstiftning som rör markförhållanden och tittar om det är någon som äger mark eller hyr mark eller så vidare. Sen så tittar jag kapitel i de lagarna och lagparagraferna till dem då. Alltså ni beskriver om hur man hittar lagboken och olika faktorer då. Så jag vet att ni kan och förstår det. Ni beskriver vilka som är de viktigaste lagstiftningsområdena som du tycker är relevanta för en privatperson och hur du återfinner det med lagboken samt motivera varför. Och kan ni prata om så här, viktigast att veta för en privatperson, det kanske är familjerätt, arvsrätt, konsumenträtt. Det kan handla om till exempel företagsrätt, skatterätt och så vidare. Ni motiverar de viktigaste lagstiftningsområdena, varför ni tycker de är viktiga för en privatperson och hur ni återfinner dem i lagboken. Det beskriver ni. Ni beskriver också hur du skulle kunna förändra lagstiftningen om du tycker att någon lag inte överensstämmer med dina eller andra samhällsmedborgares syn på etik och moral. Så att
du beskriver även, okej, okay, du tycker att en lag är dålig. Den är inget bra. Ja, men hur gör man för att förändra lagen då? Som vanlig medborgare. Hur går man tillväga? Man skriver då en motion och så skickar man den liksom till riksdagen och så vidare. Hur går man faktiskt tillväga? Det beskriver ni här då. Så det här är som sagt en valfri fördjupningsuppgift att göra för att höja sitt betyg. Fråga på den. Är det solklart? Bra. Sidmängden är max 5 eller minimum en sida. Nu står det inte här, men dropp eller podcast, alltså en ljudfil som ni skickat till mig, kan vara mellan 5 minuter upp till 20. Kan vara kanske 3 minuter också. Men det här är ju en fördjupnings- och förhöjningsuppgift, alltså med era betyg. Så då är det rekommenderat att ni har minst 5 minuter. Det kan ju vara lättsamt ifall man tycker det är jobbigt att hålla på och skriva hela tiden. För det är vad ni förstår och kan redogöra för som är viktigt i sammanhanget.